Så kom, gunga inte på dem. Du kan stå på dem. Hej manna. Ta det lugnt manna. Ska du dra? Det är svårt va? Kom läcka, så vill du sitta här vid bordet och kolla. Där vid bordet, kolla på den. Och trycka. Ja, mamma kan sitta på andra sidan. Mamma, jag ser dig! Ja, tända lyset. Mamma, ser du mig? Du måste stänga en lys. Kolla, det lyser ju. Stäng den. Ja. Lukas, har du sett olika ruskaner där? Vad sa du? Har du sett olika ruskaner där? Det går inte att få. Ja, det är olika. Ja. Mamma sa att hon ser skorna. Ja, nej, det kan bli med skorna. Lukas, har du sett vad det rinner olika? Vad sa du? Har du sett vad de rinner olika? Vatten är olika i den här stegen.
olika material ja. Att gå i. En del är halkigare. Oj! Ska du prova något annat? Får vi se om det är halkigt också. Prova den här på den sidan. En del går nog lättare. Prova den, gräset. Den är inte bra. Nej. Är den taggig? Ja, du behöver inte åka på den. Åh, vad mysigt. Jag har gått på ryggen. Känn på mig. Känn. Känn här. Ska du prova spegel också? Ja, jag känner den inte taggig i bak. Ska jag skjuta på dig? Ja! Stå lite bak, gå bak och skjuta. I mitten stå. Där. Ja, lite längre bak. Så. Är du redo? Okej, mamma jag ska till dig. Ja. Var är kraftig? Ja. Ah! Ja, du kan stå och kolla. Ska vi sitta på mamma? Vänta. Tillsammans. Vi drar tillsammans så mycket vi kan. Släpp. Okej, mamma. Prova på mig. Ja, det är någon annan som vill prova. Ska du prova att ringa stegen? Kom in, för det finns även stegen. Vi kan vänta lite. Vi har provat allihop. De är från Litauen. Va? Ja, de pratar litauiska. Ja, var ska du gå nu? Så, ta upp den där. Var ska du gå nu, Lukas?
Ska vi gå och kolla där?